Vi brukar ju ge chansen då till de partier som är här att ge någon kommentar på Kristoffers satiriska sammanfattning om de vill. Ja, nej, men jag sa ju det till er tidigare, att det är väl ungefär vad jag hade förväntat mig av den här skitkanalen som jag just nu är med i. Och du var e riktigt hård! Ja, ah, men jag, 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 superdålig stämning mig. Ja, men jag, det blev jättedålig stämning. Jag tycker inte att det är mitt fel utan jag, jag, eh, jag ställer upp här för att jag vet att jag måste det. Men eh, jag hade helst sluppit faktiskt, för jag känner inte att P3 överhuvudtaget är liksom någon kanal för mig. Utan det, du hade varit lägga ner den? Ja, men jag hade, hade jag varit chef på här så hade jag lagt ner P3 för länge sedan För jag tycker det är vänsterliberal smörja rakt igenom bara.